في نوالك قبل افترى لنا الكاميرا بيرس نتائي جنبن صلاح من الافترى لنا الكاميرا Left alone, some other people play the commando in Marcia. If you know them, you will have an effect to say, move in a row. Left alone, move in a row. The Ranga Dona and the Ranga Maps, and I'm your here, of the Yorkia from our airport. If you want in more, then I'm left alone, move in a row. Then you want in more, then I'm left alone, move in a row. If you know them. Otroligt jämnt i den här matchen mellan Löftarålen och Unnaryd. Dagsbandet laget mellan Björke och Fred i den matchen där Björke har vunnit det första laget. Otroligt jämnt alltså på gång och fredag mellan Unnaryd och Löftarålen. I finalen, juniorer 560 kilo. Och det är det.